Hon var en tuff brud ifrån förpackningen, tuff brud i helgonskrud. Hon var en medeltida powertjej, göra gott var hennes grej. En liten hårding med inre syner som gav kungarna goda råd. Hon kunde rabbla alla 10 bud och hon var 13 när hon stod brud. Aldrig kommer någon prins att vara den vi minns, utan ett nobelt kvinns med Bibelns hjälp. Det går briljant. Hon födde 8 barn, vår största tant. Hon var en tuff brud ifrån förpackningen, tuff brud i helgonskrud. Hon var en medeltida powertjej, göra gott var hennes grej. Aldrig kommer någon mer som såna syner ser, och säg till Rombe.